Hörni, Mike Persson här och jag är ute på Storsjöbyns golfklubb. Jag är mitt uppe i min vänsterrunda. Den jag gör för att fira 10 000 prenumeranter. Jag har André med mig som spelar högerrunda. Du är högerspelare, eller hur? Ja. Och spelar på handicap 13. Intressant. Vi har spelat 9 hål nu. Vi började tidigt i morse. Jag har spelat 9 hål som du kommer få se tillsammans med den här videon. Och ni är minst sagt kämpiga hål. Du har mycket kul att se fram emot där. Och tillsammans med att vi firar 10 000 prenumeranter, jag gör en liten giveaway tillsammans med Titleist och Fotjoy. Och för att vara med i den giveawayen ska du kort och gott gissa, utifrån det du ser idag, vad jag har för totalscore på 18 hål från vänster. Så du ser de första 9 i den här videon. Om en vecka kommer andra 9 ut och därifrån kommer du naturligtvis få fram totalscoren. Och när den laddas ut är gissningsleken eller gissningstiden slut helt enkelt. Du gissar vad jag har min totalscore efter 18 hål som vänsterspelare. Vinnaren, den som gissar absolut bäst, vinner en årsförbrukning av bollar från Titleist, Proviet eller Proviet X och en årsförbrukning av handskar från Fotjoy. Riktigt, riktigt vassa priser. Men det kan ju vara så att flera stycken gissar på samma score och då gör vi det väldigt, väldigt intressant. Ni ska nämligen också gissa, för att ha en liten särskiljningsfråga, vad André här har för score sista 9. Så mitt tips är att titta igenom den här videon och kolla på vad André spelar på för nivå idag. Lite sömnlös. Jag såg typ 1,5 timme. Bra förutsättningar ändå på banan. Vad tror ni André har för score sista 9? Tillsammans med min totalscore på alla 18. Där har vi tävlingen. Så skiljningsfrågan, Andrés score sista 9. Den riktiga frågan, hur många slag behöver jag på 18 hål som vänsterspelare? Lycka till hörni. Det här tror jag är underhållande. Jag säger så här. Det var svårare än vad jag trodde. Nu är vi ledig. Ja, nu kör vi. Andra 9 kommer om en vecka från den här releasen. Gissa kommentarerna här under och häng med. Okej hörni, Storsjöbyns golfklubb. Vi är i Jämtland, vilket innebär att det är fortfarande tidigt på säsongen. Och kval håller på att ta sig, men det har hänt extremt mycket väldigt snabbt. Så skadorna är kvar sen det vi kallar isbrännan. Men jag ska inte skylla på banan. Det känns som jag inte behöver det, André. Så hörni, 18 hål, vänster. Vad tror ni har för skor? Det här känns tufft. 100. 100. Jag vet, du har ju troligtvis lägre handikapp än mig på vänster, men jag kommer börja ändå. Vad jag... Kommer du? Okej. Okay. Lycka till, André. Lycka till, Max. Gud, han vet att jag behöver det här. Sådär! Nice nu då! Mitt i bunkern, eller hur? Oj, det var jag som... Okej, mullingen. Ja, det är där med mig. Ja, det var ju det här med... Jag ska skruva driver till. Jag har orangen där ute. Där ja! Men den var flykting jag tänkte ha. Ja då. Bra. Kom höger nu. Åh, hemmastuds va? Vi framför oss, André. Jag har gått par 5a, 473. Säger min klocka. Ja, 480 säger skålkortet. Ja. Vanligtvis nåbar på 2 om en bra smäll från 10. Ja, kommer över vägen där framme 230 40 meter så har du bra rull. Jag är osäker på om den är nåbar för mig idag, men jag ska försöka. Men du spelar ju en liten baby draw i vanliga fall, så sikta på den vita skylten där framme. Ja. I skogen. Och så en liten rå på det så blir det skitbra. Uh-oh! It's out. Okej, nu fick du, nu kom du under skinnet på mig. Måste vi hålla ut eller är det... Vi måste hålla ut. Eller är det plus 5? Vi måste hålla ut. Jag måste hålla ut. Oj! Alltså jag slog samma flyk på ett annat håll. Det här kallar vi banan. Ja, okej. Okay. Nu får du sluta lura mig för nu inser jag att jag måste slå min slide. Där ja. Absolut längsta möjliga väg till hålet, men den är i spel. Den är i spel. Det öppnar upp så här bakom outen. Här borta har jag aldrig varit på det här hålet. Så bollen lever. Underbart. Hela mitt liv. Det där var inte ens en golfsving. Men du är på fairway. Ja.
backspin på den här. Den kommer tillbaka. Den kommer tillbaka. Det var 70 meter, den gick 140. Typ enda stället man inte ska missa på det här hålet missade jag. Men lefty, över björken, bite. Inner Phil Mickelson då. Fredrik Lindblom, kom igen. Ut, ut! Bunker, kort höger, bunker, vänster. 150 meter pinnen, sa du? Ja. Vad synd att det är att lisa den, det var en bra smär. Det här kan bli bra, den. Jag följer dig. Ja, den är på samma ställe. Fast det är lite mer till höger, såklart. Ja, du är uppe. Handicap 1, 2 förra, då gjorde vi par båda två. Jag är tvåan, typ handicap 14, då gjorde vi, ja, trippel. Okej, vad har vi? Vi har 340 meter på 3, eller på 4. Du har ju slice-grugg till höger, men det passar ju inte dig idag. Jag måste ju försöka skära den. Det känns ganska kort, jag vet att jag vill träffa fairway. Jag vet inte hur blött det är idag efter regnet eller natt, men träffar jag fairway så vet jag att den här... Det gjorde du inte. Och inga outpinnar så du får ta pebbon. Oh yeah. Där har vi mitt i backen. Det gjorde vi inte, men vi träffade slice-gruggen. Är den med alltså? Det är ju inte ens en god spinnare. Go! Rätt klubba, men... Kämpa, André. Jag höll på att säga något bara förbjudet nu. Men alltså, vad fan är det som händer med mina wedgar? En bra slag för klubba. Fick! Nej, vi är ändå förvånansvärt bra därifrån. Förvånansvärt? PM grind. Ja, hade det varit en wokey hade den gått in. Kom då. Den vek åt andra hållet. Är det här ett driverhål eller inte? Det känns för kort för att ha driverhål. Det känns alldeles för tight för att ha driverhål. Alla hål är driverhål. Okej. Okay. Jag har ju lovat. Vad har vi om det då? Jag ligger ett par meter innanför dig. Ja. Jag hamnar här. André ligger typ... Jag såg det ju alldeles nyss. Ja. Ja, jag börjar när jag visar vägen. Här. Alltså jag har kommit på formen, jag ska bara sätta bollen i spel. För jag kände ju här, jag blir giftig. Go! Dåligt tvär. Go! Men nu har jag tur att rulla den hela vägen. Nej, inte hela vägen, men den är... Träd, håll ner. Sten framför, håll inte ner. Bara snälla tankar, inga slingtankar.
Undvik stenen. Ja, den är ute. Det är en helt annan golf vi spelar. Eller jag, du spelar än min vanliga medspelare på de här videorna. Bättre än Limblomma. Ja, det beror ju på vad man letar efter, men... Bunker. Bunker, va? Det här avståndet jag sken på min... På min custom fitting. Det var här fältan kom in. Ja då, bra läge. Alltså jag slår den jäkligt fint, men den är ju helt sned. No! Ja, den får jag faktiskt. Ja, det var snygg Stanley save. Stanley bogey save. Storsjöbyn har en sak gemensamt med, eller typ gemensamt med alla hål, och det är typ inget hål i driverhål. Men här har du driverhål, här är stort och brett. Ja. I teorin menar du att man kan nå det här hålet på en? Ja. Speciellt nu när banan är lite ofärdig så rullar det ju ordentligt ner på backen. Ja. Ja, här har du röda pinna. Bra. Skönt. Lever den? Träffar björken. Träffar björken, då lever den. Så förhoppningsvis gick den igenom och rullar ner på grin. Ja, röda pinnar rädda med den här gången. Jag tänker fan, det är typ 200 meter dit ner, men rullen och höjdskillnaden gör ju att jag kan man rulla upp för det. Eller är det lite väl? Ja, kan gå. Jag måste säga så här, vi är 7 hål in och jag trodde faktiskt det här skulle vara mycket lättare än vad det är. Ja, jag också. Jag spelar från rätt håll. Glöm inte att inte stänga. Nej, jag förstår vad du menar, André. Hade den varit lite längre vänster hade den stött så det rullat typ hela vägen ner. Åre! Var rätt där nu då. Mycket bra, André. Du ska inte vara med från här ögonen. Ja, men dra lite en punchad hook där runt björken. Sagt så. Sagt så. Men jag tänker att du måste göra åtminstone en klubba det här. Och du har ju exakt koll på längden, alltså det. Du har valt rätt. Ja. Genom björken. Vi kan ha det första bunkerslaget. Nej, det hade du redan på ettan. Ja, just det. Ungefär som mig. Lite höger, lite vänster. Alltså jag får inte spela fint. Jag hade velat tippa ut mig till vänster bara om vattnet. Men... Så vi inte gör sådär. Go! Rätt klubba, bra. Såg ingen plums. Du är beredd också, Max. Jag har förmåga att tappa bollarna och där folk till höger om skogen. Där ja! Jag vill lyfta fram att det där är typ standardslaget André brukar ha från tid, skulle jag säga. André tror vi inte håller med. Ja, nej, jag har sett att du spelar bra, ska jag säga. Så då brukar det där vara... Det är den jag vill ha. Ja. Ja, det är bra, Max. It's out of here! 249 meter rakt fram. Jag har löst idén nu, André. Jag har känslan jag behöver använda. För att komma åt bollen och få den liksom att gå någorlunda som jag vill. Uh-oh.
Här då, ja, vi har studsar. Nu är det lite mer vad jag är van, Fredrik, eller? Fredrik. Fredrik, får jag börja kalla dig Fredrik. Långa drivar mitt i fairway. Järnklubbar uppe på femmarna. Vill inte vara den som är den. Ja. Men... Ja, du har haft två fairway-träffar nästan sen dess. Just det. Nästan, du har haft en. Ja, den andra var en halv meter ifrån. Ja, på grund av ett träd. Ja, då fann den var det fem. Åh, vad rätt där nu då! Jag ser inte så långt. Ja, typ. 100 meter wedge in. Tänker vi en låg spinnare? Jag tänker det. Inte här. Mycket green bakom, så dra den ett par meter lång och dra tillbaka den. Ja. Från blöt ruff. Jag kommer fan inte att spinna, men... Oh, Max har hittat någonting! Mitt på green. Han vart stödjare han kanske borde, men nu har han chip in för igen. Åh, oh, den bröt vänster! Så här är vi vana att se André Fagren. Birdie putt, det här är våra håll, André. Ja, par femmorna. Där det hände. Sitter på förra. Åtta. Men om jag gör fyra här, 8-12, då snittar jag. Då snittar jag bogey, det är bra. Ja. Till det tycker jag. Ja, det var fint. Ja, det där var faktiskt dåligt. Ja. Boom. André, dra ifrån mig nu då. Fortsätt på fel klubb och så var det 9.